الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Dear brothers and sisters, may Allah subhanahu wa ta'ala be honored. We have thanked for an idea, an idea of good, an idea of planning, and we will inshallah utfar in hari Halmstads Moské. Idea good, but we will inshallah ta'ala yenogra road, very dog. Varje dag ska vi ge ett råd på 2 minuter, 1,5 minut. Någonting som är väldigt effektivt men väldigt kortfattat. Och vi alla behöver råd. Jag behöver råd, du som lyssnar behöver råd. Vi alla behöver råd. Och vi som muslimer, som Allah subhanahu wa ta'ala säger, alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. De som hör och tar till sig det bästa av det de har hört, dessa är de som Allah har skänkt dem hans vägledning, och dessa är de som har verkligen ett förstånd. Så inshallah ta'ala, idag ska det vara det första liksom rådet som vi ska prata om, och det är till mig och till er. Och det bästa man kan prata om och det största, det är rättigheten som Allah subhanahu wa ta'ala har gentemot oss. I vad? Allah subhanahu wa ta'ala har varnat för en jättestor synd. Denna synden är det värsta man kan göra av alla synder. Om man gör den, al-iyadu billah, så finns det ingen chans om man dör vid den att man kommer in i paradiset. Så detta är någonting som är verkligen en röd linje, en röd gräns som vi ska verkligen akta oss för. Och det är det som kallas för shirk på arabiska. Shirk, mina ädliga syskon, det är att man lägger någon vid sidan av Allah, och Allah subhanahu wa ta'ala är den som har skapat oss. Bara föreställ dig, hur skulle det vara för oss, eller för mig, eller för dig, om vi hade gynnat en person någonting? Om jag hade till exempel min barn som min son, om jag tar hand om honom och uppfostrar honom och ger honom liksom maten, försörjningen, kläder, allting. Och sen så när han växer upp så erkänner han någon annan som far än mig. Hur skulle det vara? Det här skulle vara någonting som är helt oacceptabelt. Allah subhanahu wa ta'ala har gynnat oss mer än våra föräldrar. Han är den som har skapat oss utav ingenting. Han är den som har gett oss vår hälsa, våra kroppar. Varenda atom i din kropp är från Allah subhanahu wa ta'ala. Föreställ dig, varenda sak som du har. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ. Det finns ingenting som är i oss, khair, som är inte förutom från Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala att pågå shirk, som betyder att ge någon rättighet av det gudomliga till någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala, det är den största synden man kan göra. Och detta kan vara i olika former, syskon. Det kan vara i själva siddirkan, och det kan vara i någon form av dua som man riktar till någon annan. Det kan vara i någon form av uppoffring som man gör för någon annan, till en grav, till vad som helst. Det spelar ingen roll vilken status denna personen eller denna saken har. Denna saken eller denna person kommer inte ha högre status än Allah subhanahu wa ta'ala. Det är därför, mina syskon, Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt oss i Koranen hur Luqman, som kallas Luqman al-Hakim, Luqman den vise, hur han gav råd till sitt barn när han sa till honom, Ja bunay, la tushrik billah. Å min son, ha inte shirk med Allah subhanahu wa ta'ala. Lägg inte någon vid Allah subhanahu wa ta'ala sida. Inna shirka la zulmun azim. Shirk är en mäktig sak som är orättvis. En mäktig orättvisa. Mot vem? Mot Allah subhanahu wa ta'ala. Rättigheterna är 2. Gentemot människorna och människorna gentemot deras skapare, Allah subhanahu wa ta'ala. Ge Allah subhanahu wa ta'ala hans rättighet. Och om du vill veta mer om shirk och dess faror, så finns det flera böcker man kan läsa. Och det finns också, du kan gå in på vår hemsida och kolla på Aqida, då vi har pratat mer om shirk i detalj. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Och vi ses inshallah en annan gång.